Stockholms kvinnohistoriska är ett museum utan en egen byggnad, men vi gör museiverksamhet över precis hela stan. Idén att vara ett museum utan en egen permanent byggnad handlar om att kvinnohistorien har utspelat sig överallt och den ska också vara någonting man kan ta del av överallt. Och utöver att göra kvinnors historia till en del av allmänbildningen så vill vi också förflytta folk runt om i stan. Både möta nya människor och kanske upptäcka nya platser. För det är en fantastisk stad här ute. Stockholm är en plats som jag aldrig tröttnar på. Jag skulle säga att Stockholm är en kreativ stad. Det är en plats för innovation och för nytänkande. Jag är väldigt glad och stolt att leva i en stad som jag tror att många i andra delar av världen och kanske landet kan titta på och känna sig inspirerade av när det kommer till jämställdhet.